Nu ska jag ta och presentera vår dirigent. Peter Nordahl, tjenare man. Mannen höll jag på att säga. Helvete. Det är dåligt. Ja. Är det någon fart på pinnen idag? Ja. Det... Hur är det annars? Jag tycker det känns fint. Julstämningen sprider sig här. Och jag saknar i för sig någon riktigt smaskig julklassiker. En riktigt smaskig julklassiker, ja. Ja, det borde vi ju ha. Mm. Men vet du vad, vilken tur då, för nästa sång är faktiskt en riktigt smaskig julklassiker. Okay. Det är den här kompositionen som ingen julkonsert klarar sig förutan, helt enkelt. Ska vi ta och framföra den? Det tycker jag. Ja. Tack, musikälskare.